fysik, Blixten. Green Lantern gillar. Boja! Schysst ring, Poland. Tackar. Den här ringen är det kraftfullaste vapnet i universum. Den kan framkalla vad som helst med endast viljestyrka. Skåda dess kraft! Är den där pandertante? Just precis! Läget bi! Men jag är mest robot. Jag bär inte kläder. Nej, just precis. Beast Boy, vet du vad det är dags för? Ja, visst. Göra om dags! Säkert att det här är rätt. Jag har aldrig sett några filmer, eller? Och förresten ser du strålande ut. Strålar. Toppen. Nu är ni mina vice-sheriffer. Coolt. Upp med händerna, compadre. Pang, pang. Häst, häst. Jiha. Du är vaken. Ja, kärleksförklaringarna och sanningen drog mig ur robotkoman. Nu vet jag hur skört livet är. Därför lämnar jag Titans för att uppnå min dröm att gå med i Justice League. Okej, ta det kallt. Spela rollen, annars kommer det inte funka. Området tillåter bara medlemmar av Justice League. Inkräktare ska gripas. Inkräktare? Va? Vi är ju Justice League, grabben. Scanning avslutad. Välkommen tillbaks, Wonder Woman. Ja, det är jag. Hur visste du det? Benen. Oj, ni ser bra ut. Era brottadräkt är supergrymma. Nej, inte alls. Är det en brottadräkt eller någon ska bli underkläder? De är supertrånga på mig. Jag gillar hur de sitter. Tight på alla rätta ställen. Jag är ingen brottsling! Pang, pang! Och jag är ingen gravid kvinna! Vi är cowboys, hombre. Och du rör sheriffen. Ut med er och rekryterar fler vice sheriffer! Rid iväg, cowboys! Rid ut! Fyra sidor som en kvadrat, men med en spetsig topp. Jag har ju sagt till fara och bruden, kan ni inte bygga såna? Men de är ju så coola! Kolla den spetsiga toppen! Jag vet! Jag älskar spetsiga toppar! Men det här är dåtiden! Vi har inte lastbilar eller kranar, bara de här. De där! Jag är ju en dörr!